Počkej! Já jen! Já jsem Seth Sovereign, nebo Tanya Spielning. Nasledovat s tou velmi vartou jaktat. Den handen, den går ut til alle er. Ja! Som någonsin har varit i en nära relation, förälder, syskon, partner som har antingen misshandlat er fysiskt eller psykiskt. Jag har utstått ut med psykisk misshandel 2 gånger i mitt liv. Och det här, och det enda anledningen varför jag är så jävla fucking förbannad. Been there, done that. En natt jag inte kunde sova, eller en period jag inte kunde sova överhuvudtaget, heter Trippas Night!